Vårat reservdelslager här i Enköping är det största lokala lagret i Sverige för glas originaldelar. Vi har även över 200 delar till Horsch hemma på hyllan och delar till Samsung, slitdelar till Samsung. På anläggningen här i Enköping så jobbar idag 2 stycken reservdelssäljare, 3 servicetekniker, 1 verkstadschef, 3 stycken säljare och vi kommer att serva hela Uppland och Västmanland. Den 1 april nu i år så blir Swedish Agro Machiner exklusiv återförsäljare av Claes, reservdelar och är blir de enda i Sverige som har tillgång till serviceprogramvaran från Claes. Så om du behöver hjälp med din Claes-maskin så är du alltid välkommen att höra av dig till oss på nummer 0171 580 80. Vare sig det gäller service, reservdelar eller en ny maskin.